The next finalist of the 53rd Eurovision Song Contest is Jovana. How do you say hurry up in Azerbaijan? Well, I'm not quite sure, but... Azerbaijan! Azerbaijan! Congratulations! We are missing two more countries. Or three. Three. Okej. Okay. Numret de får i finalen väljs efter sändningens slut. Det är lottning. Okej, okay, det första bidraget som går vidare är... Spännande. The first winner is... Azerbaijan! Se där! Arash från Azerbaijan gick vidare. Arash och Aysel, vad kul! Ja, jättekul. Åh, vad kul. Hon var fantastisk, Anna. Kunde inte gjort någonting bättre. Helt fantastisk. Azerbaijan! Ja, Azerbaijan med Safura. Även den svensk skriven har gått till final. Titta så glada de är. Ja, en lättnad tror jag framför allt. Jag tror att de är väldigt lättade för det här. Så mycket pengar de har satsat. Here is finalist number four. It is... Azerbaijan går till final. Vad roligt. Grattis till koreografen René Mirro och såklart Vera, Jessica, Åsa och Lisa som körar bakom. Och El Nicky. And the second finalist is... Azerbaijan! Azerbaijan! Next up, next finalist is Azerbaijan. Azerbaijan. We wish you the very best of luck, Azerbaijan. But only three more will be selected, and also in the final is Azerbaijan. Azerbaijan. The first finalist is Azerbaijan! Congratulations! The second finalist is Azerbaijan! Next country qualified for the grand final, the sixth country is Azerbaijan. Congratulations, Azerbaijan.